rullar vi. Alla beredda. Och tagning. Kör! Nu är det 7 minuter kvar tills vi ska börja filma och jag börjar känna mig ganska nöjd. Det har varit inte mycket sömn i macken i natt. Vi låg och kalla och lite spända på om någon skulle komma. Det tar ni här om 5 minuter och kiosken är inte riktigt klar. Vi får skruva lite. Det är lite skavanker men det syns inte. Vi smutsar ner lite. Satt upp lite lampor, fått i ordning på kepsen. Nu måste jag fråga Hannes åt vilket håll bilen ska. Det var ju förskräckligt nära att det skulle bli uppskjutet, vilket inte hade fungerat alls. För att det fanns liksom ingen dag efteråt att skjuta, utan då hade det... Nej, jag vet faktiskt inte vad vi hade gjort om den inte hade blivit klar. Bra, vi är lite sena bara. Som vanligt med ingången, vilket gör att det kommer behöva tajtas under dagen. Börja med en tagning ovanifrån. Vi ser blommorna bara, okej, jag får inte komma in. Sen... Vinklevas, vi ser med telefonkiosk, kör handkamera, stativ, sen paus, sen säger det bara pang, för då riggar vi upp en dolly bara, på 2 sekunder. Framför, gör en tagning, jag åker dolly sådär, rigga om dollyn så vi kan göra något mot telefonkiosken. Sen säger det bara pang, vi bara tar tagningarna. Som en sån inspelning som vi gjorde här vid bensinmacken så hade det liksom inte funkat om vi inte hade haft så här ett bra schema på liksom, när tar vi tagningar och... Någon som har haft stenkoll på liksom tider. Vi har 2 punkterade däck på den där. Ja, så vi behöver switcha om dem hela tiden. Så tagningar som är från det hållet så behöver det vara byta däck från andra sidan och dit. Eller så har han fått punktering nästan. Inte här. På 2 däck. Ja, vi kommer inte hinna göra det i det här schemat idag. Man känner sig inte alltid så konstnärligt kreativ liksom, när man håller på med det där. Men man vet ju någonstans i bakhuvudet, och det vet ju alla andra också, att man måste liksom hålla tiden för att du ska hinna göra filmen. Men man känner sig lite som tjatmorsan när man går runt där så här. Ja, nu får vi ta max en tagning till om vi ska hinna göra hela filmen. Problemet är ju att, okej, nu tar vi däråt. Ja, nu vänder vi på andra hållet. Får jag bara komma med en grej? Ser vi en någonsin typ åt det här hållet? Hannes sa att man ser massor. Tror Hannes ljuger. Men de här dagarna när man har mindre att göra så är det lättare att det tar längre tid också. För att man känner att man behöver inte göra allting fort. Liksom. Man kan ta sin tid och sådär. Akta bron. Vilken bro? Där va, fick jag filma. Droppade blod på mig. Det börjar bli ont om luft i mangen, det skynda på. Nu! Du berätta vad som händer och vad som ska hända idag. Det här är alltså en 5 meter stor green screen som ska sätta vid... Vad sa du, 5 meter? Var det inte 5 meter? Nej, 17. 17 meter? Nu ska vi se om jag sätter upp en green screen 17 gånger 5 meter på 30 minuter. Här har vi klossarna och där har vi stativen. Just den här macken höll vi på att leta enormt länge efter. I och med att vi ville att den skulle ligga bredvid en jättestor bro. Vi skaffade dit en, och var en 7x20 meter stor green screen. Som vi har i bakgrunden på vissa tagningar för att det bron så senare ska klippa in. Det här är rejäla grejer alltså. Det är riktigt grymt. Alltså mest av svårarbetade effektstagningar är ju de som kommer från macken. Den dagen när vi spelade in i macken så var det egentligen bilen som var den största riskfaktorn. För att en bil har en motor och en motor måste starta. Och det var ett tajt schema och det gjorde ju att strulade bilen, strulade hela dagen. En rem har gått av, eller 2 remmar, rättare sagt. Så att det var ganska viktigt att bilen funkade hela tiden, vilket den inte gjorde. Den har en ganska viktig roll i den scenen också, bilen, att den ska stå där och den ska komma och köra in och bromsa in och sådär. Nu är det en big action shot här. Vi ser hur många överlever. Det är spännande. Nu ska jag sitta under Mange här. Tjena Mange! Hallå! Jag är från Göteborg! Jag är från Göteborg! Nu ska vi köra här och jag ska sitta under. Jag är lite rädd för här. Visst inget riktigt nackstöd. Men jag tänkte sitta lite så här. Jag tänkte ge full gas. Sen ska vi se
Här är den blå mannen. Oj, vad snabbt du kommer. Och så ska vi köra in i bilen framför här. Hej, jag är stuntkoordinator. Ja, säkerheten först. Yes, vi spänner fast Manges huvud för tillfället här i säkerhetsbältet. Jag vill också ha säkerhetsbältet. Du ska inga. Alla är stuntkoordinatorer på det här företaget. Vajer till exempel. Jag som stuntkoordinator. Ja. Här ska vi inte ha vajer. Nej, för då kommer vi få med massa annat dum. Är ni med allihopa? Ja! Okej! 3, 2, 1, kör! Det blir ju några sådana liksom tillfällen på en inspelning när det blir lite spännande, för man vet att det här har egentligen ingen koll på att det blir bra. Det finns en liten sekvens då den blå mannen tar och hakar fast en telefonkiosk i en bil och drar iväg med den, vilket gör att det rycker upp hela telefonkiosken. Och vi ville ha en vinkel som var fortfarande lite så här halvrisky. Men det blir väl att man pushar Hannes lite längre fram. Kan vi inte ta lite längre fram? Jo, men lite till. Vilket gör att han till slut sitter så nära den där telefonkiosken. Jag brukar tänka så att när folk tar upp mobilkamerorna och börjar filma, då är det ofta väldigt kul, och vilket ofta också faktiskt betyder att det är väldigt dumt. Och när vi drog bort telefonkiosken så var det en sån situation när mobilkameran åkte upp. Bilen ställdes på rätt plats, vajern spändes, fästes fast, och sen var det bara att köra. Men faktiskt så blev det så pass bra som det bara kunde ha blivit egentligen. När det väl är gjort så här, då är det pepp. När det blir bra liksom, då är alla glada så här. Och man känner så här, cool tagning. Och sen så, det måste, ja. Kul att göra någonting coolt som inte är en effekttagning också, som är på riktigt. Då får man allt det här coola gratis. Max-scenen var första gången det blev liksom på inspelningen lite större än vad det kanske har varit förut på våra inspelningar. Och jag minns själv att jag blev väldigt lite fascinerad över hela grejen så här, för första gången så funkade det så här på riktigt. Det kändes nästan inte som att man kom till, alltså vår inspelning, jag tyckte mer det nästan kändes som att man kom till, men till en riktig inspelning. Inspelningen med Finspång var på ett sätt väldigt olika alla andra dagar vi hade. Just den här scenen som vi filmade i Finspång, den här slottsscenen, var egentligen en av de mest komplexa scenerna. Det var faktiskt svårare än vad jag trodde att hitta så mycket folk